det blir det. Den här veckan inleddes med att en 29-årig man sköt ihjäl på Lidingö i Stockholm. Den här mannen uppges ha koppling till kriminella gäng, och just gängvåldet har stått högt upp på den politiska agendan ett bra tag nu. Vi välkomnar nu vår inrikesminister Mikael Damberg som igår berättade att regeringen går vidare med ett lagförslag om skärpta straff. Bland annat, vi vill ju att du nu ska förklara hur vi ska få bukt med det här eländet som gängkriminaliteten innebär. Varsågod. Det är ju inte bara en insats som krävs för det. Men igår, när jag började där, så presenterade vi ett helt paket med straffskärpningar mot just vapen och sprängmedel. För vi ser att de här gängen använder det i alldeles för stor utsträckning. Och vi såg en effekt av en tidigare skärpning vi gjorde. Vi skärpte straffen för grova vapenbrott. Så tar man en gängkriminell på stan med ett vapen, så åker den personen i häkte och i fängelse och kommer inte ut på 2 år. Det där gav en väldig effekt när polisen kan vara offensiv i de här miljöerna. Nu breddar vi det där. Vi skärper straffen så att andra typer av vapen också uppfattas som så här farliga. De använder ofta pistoler eller revolver. Nu räknas det också som särskilt farliga vapen. Och då får man det här igen. In i häkte utan att passera gå. 2 år fängelse minst, inlåst. Det andra är på sprängmedelssidan. Där vi tidigare hade en lagstiftning som var ganska potent när det gäller handgranater. Vi har skärpt de där straffen flera gånger. Men nu märker vi att de kriminella ändrar sig. Använder dynamit eller andra sprängmedel. Nu skärper vi de reglerna också så att de åker i fängelse mycket längre. Och det sista jag vill säga är att vi mer än den här lagstiftningen också ger tullen helt nya befogenheter, helt nya brott för smugglingsbrott. För de här vapnena och sprängmedlen kommer ju ofta från andra länder. Och då har vi haft försvaga straff för de som smugglar in grejerna i Sverige, medan vi har haft ganska tuffa regler för innehav. Så nu ser vi till att alla är tuffa, och då får tullen också möjlighet att till exempel använda hemliga tvångsmedel. Är nyckeln i det här resonemanget den omedelbara häktningen? Ja. Direkt från gatan? Den är jätteviktig. Fråga en polis på gatan. De säger vilken skillnad det har blivit när de tar en person med en pistol i de här miljöerna och den häktas, låses in och sen blir det rättegång och sen åker man i fängelse. Tidigare så tog man personer på gatan i Sverige och sen fick man släppa dem efteråt om man inte hade tillräckligt liksom, stark bevisning så att det var något annat brott som de kunde göra. Det här är en jätteskillnad mot de här kriminella gängen. Men det här är ju förslag. När kan man börja se effekterna då? För att skjutningarna har ju faktiskt inte minskat. Exakt. Ja, det här är ju lagförslag som om riksdagen bara godkänner dem nu, det måste ju vara en process för det, så börjar det här gälla redan i år, 1 december. Så det är ganska snabbt hur polisen kommer att kunna använda sig av, åklagare, domstolar kommer kunna använda den här lagstiftningen. Så det är en del, men det är ju inte hela delen. Vi ser ju att gängkriminaliteten är så mycket bredare än bara just vapen och sprängmedel. Men ni har ju 34-punktsprogram mot det här, men med tanke på att det inte har minskat, borde ni inte ha agerat ännu tidigare och ännu mer kraftfullt? Har vi den här tiden på oss? Det kan man alltid känna. Jag känner det varje dag att jag skulle gärna vilja att allting går fortare. Men man måste förstå att det här har vuxit över årtionden. De här gängen har fått bita sig fast. Tjänar ofta sina pengar på narkotikahandel. Liksom djupt etablerade gäng, och nu är de i konflikt med varandra. Att tränga tillbaka det är inte bara en insats. Den viktigaste saken vi gör nu, och som det finns en bred politisk enighet om, som jag tycker är bra, det är att bygga ut polisen. För ärligt talat, vi har haft för få poliser som har varit närvarande i de här bostadsområdena och kunnat sätta stopp tidigt. Men också att det har varit liksom nästan, de har haft så mycket att göra poliserna så de har tvingats prioritera mellan olika brott. Så kan vi inte ha det. Så nu bygger vi ut polisen med 10 000 polisanställda. Först sa man att det där kommer aldrig gå. Idag har vi kommit halvvägs, och de närmaste åren kommer det fyllas på med väldigt många nya poliser runt om i Sverige. Så det kanske är viktigaste vi gör nu för att staten på något sätt flyttar fram sina positioner och blir starkare. Hur tänker du? Du har ju precis som vi tagit del av de senaste nyheterna från Göteborg. Kriminellt gäng sätter upp vägspärrar. Och sen nästa dag då är det möte mellan kriminella gäng på hotell i centrala Göteborg. Det är som att de skiter fullständigt i myndigheterna. Hur tänker du? Nej, men det här har ju beskrivits ganska väl, kriminaliteten i Göteborg, den här klanstrukturen, men också de här narkotikamarknaderna som är uppdelade. Det har varit, jag ska inte säga lugnt i Göteborg, men det har inte varit med den här röda nivån ett tag nu. Men nu har det blossat upp och nu ligger de här gängen i konflikt med varandra. De verkar ju vara hänsynslösa, och när de gör sina uppgörelser så riskerar andra att drabbas. Jag vill bara säga det när det gäller, jag fick frågan om
vi ska inte ha några vägspärrar parallella i Sverige. Men det var ju polisen i Göteborg ute och sa att när vi kommer så springer folk och de nu ökar närvaron. Så jag är helt säker på att polisen i Göteborg inte kommer tillåta några parallella vägspärrar. Men så där händer ibland. Det som är ganska vanligt i de här områdena, det är att de sätter ut unga människor som spanar efter polisen. Så när polisen rullar in, då kan de varna varandra och springa därifrån så man inte stör narkotikahandel. Så det är polisen ganska vana vid. Men jag är helt säker på att Göteborgs polisen kommer inte tillåtna vägspärrar. Och det är de här unga människorna som du pekar på. De får de små uppdragen först och sen skolas de in i kriminaliteten. Och de kanske inte erbjuds något vidare alternativ heller. Och det är ju det polisen säger idag. Jag tror NOA-chefen var ute igår och sa att det kan uppemot 5000 unga, framförallt killar, som lever i de här i relation till de här gängmiljöerna som är väldigt unga. Som får bli springpojkar, som får göra små insatser, som tycker det är lite coolt att hänga med de äldre gängmedlemmarna. Det där är riktigt farligt. För att vi kan bura in jättemånga människor med vapen eller gängledare. Och polisen är väldigt offensiva. Men om det hela tiden fylls på, då kommer vi inte lyckas. Så att jag hoppas att den politiska debatten, vi har en stor enhet idag om skärpta straff, mer befogenheter till polisen, hur man snabbare ska snabba på processerna i domstol och så. Mm. Men hur får vi till en lika genuin debatt som alla partierna ställer upp? Nu måste skolan och socialtjänsten, framförallt i de här bostadsområdena, få resurser att se till att fånga upp unga killar tidigt, för att de riskerar att hamna fel annars. Det är problem att få folk att vittna också, att våga vittna, bland annat i samband med den här 12-åriga flickan som sköts till döds. Mm. Vad gör ni åt det? Ja, det är ett jätteproblem, därför det kanske är vår största utmaning just nu, att vi har för få tips och vittnen som gör att polisen kan komma åt de här gängen. Det första tror jag vi måste ha en ärlig debatt. Det är klart att människor kan vara rädda för gäng i områden, men om vi tillsammans bestämmer oss för att trycka bort de här gängen så kommer gängen inte kunna fortsätta agera. Så nu när vi är förbannade på gängen, det finns ett raseri, då måste det raseriet riktas mot gängen som man tipsar polisen. Vi har tillsatt en utredning nu som tittar på vilket stöd ska man få som vittne, vilket skydd ska man förvänta sig som vittne, vilka högre straff ska det vara för de som hotar vittnen. Vi utreder anonyma vittnen, vi utreder kronvittnen, det vill säga om någon vittnar mot det egna gänget så skulle man också kunna få en straffskärpning. Så det är många delar vi har på gång där, men det där är ganska svåra frågor, så vi driver det hårt, men det är inte färdigt. Vi hoppas att utredningarna går fort då. Ja. Svåra och viktiga frågor. Tack så mycket, Mikael Damberg.